Velkommen til Dead Rising 2, siste del av Markus! Jeeho! Ok, vi går og prater med henne igjen. Ja. Ok. Bort med det. Bla bla bla. Ja, ja, ja. Nu, Markus, har vi sparat så att... ja. Så vi ska kunna... Så om vi dör igen, Markus, så... är det vårt fel. Ja. Mm. Jag gillar att du hoppar precis när jag trycker. Ja, det är det som är kul. Nej, du. Jag hoppar. Gör ju det. Bara ska vi ta en... Taste like chicken. Ja, smakar som kyckling, som Markus säger. Är det han... Är det jag tror det, eller? Jag har ingen aning. Jag kommer inte ihåg. Nej, Rock Heroes. Just det, vi ska ta det först, ja. Vad fan, nu då? Ja, ja, ja. Rock Heroes! Vi skulle ut, ja, så var det. Ja. Se här, jag har full liv, du har, ja, lite... skada, men... Nej. Jo. Bam, bam! Bam, bam, bam! Det är del 5 nu, grabbar och tjejer! Juhu! Ja. Kul! Men jag och Marcus ska försöka klara spelet nu. Nej, det tror jag inte. Ja, vi hinner Marcus, på en timme. Ja. Gott om tid. Ja. Nej, om ni vill ska fortsätta spela det här och klara det här spelet, som sagt, det är bara att gilla, dela och prenumerera. Kommentera. Ja. Så får vi se. Ja. Annars har jag märkt att kört det här spelet och klarat det här spelet tidigt, såklart. Markus! Jag tänkte säga, eftersom det tar så lång tid, jag bara, ha, du är den där jädra. Mm. Nu ska vi tydligen gå, nu ska vi bli rockhjälta tydligen. Eller rockstjärna. Ja. Till rockscenen. Se, vi börjar hitta de vapen i närheten. Men fan, ska jag sluta? Håller på min kuk! Ja. De gör ju det! Ja, men du tycker om det. Nej. Ja, man kan titta på de där grabbarna som bara spelar musik. Ja. Det är en sån bra pop-up-grej, man spelar inte musik. No. De tycker det är kul. Kör på alla de här jädra zombiesen. Au! Fasiken. Ja, verkligen. Visste du, Marcus? Om vi spelar högt musik så kan vi verkligen förstöra människors hjärna. Nej, det är... Ja, det är så själv ju. Om inte zombie klarade det så klarade inte vi av det. Hur var det? Jag pratar med dem, de bara måste vänta på tills de säger de kommer in. Anyone there? Is there anyone there? Okej, vill du ta med dem till sin säkerhetsrum eller vill du ta nästa uppdrag samtidigt när du är med dem? Jag tror vi är till säkerhetsrummet, tycker jag. Mm, jag gör det. Jag lät jag höra bakom. Ah, typ så här. Fasik. Du tänker på för mycket på sånt. Nej, hej du. Oh.
Släppa in några rockstjärnor. Yay! Så här kommer vi vara dumma, Marcus, när vi är inne på en zombie-krig. Du, jag Krille bara rockar loss. Vi bryr oss inte om att zombie finns i närheten. Är du här eller? Ja. Bam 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 bam. Vi hoppas väl att ni kan se oss spela någonting som Marcus har skrattat när vi spelade spelet tidigare. Ja, jag tror inte det kommer så, eller? Vi får se. Ja. Det har bara gått 5 minuter. Ja. Jag ska kunna springa så här i spelet nu. Som man kan säga. Jihaw! Ah, ni är precis här, eller? Ja. Det är bra. Jag går efter dem. Ja, så. Går du ner med dem medan jag försöker göra min baseballvapen? Ja. Jag behöver någon vapen. Nej, men! Följ efter mig, såklart. Ja! Ja, men du kan gå ner. Ja, jag går ner. Då får jag ändå dricka kaffe. Vänta. Nej, jag dricker kaffe bara. Så. Yay! Det här är vi, Marcus. Rockstjärnor. Du är han till höger, jag till vänster. Nej. This little baddie can get you it out. Jaha, hackar den. Tydligen. Kom tillbaka. Ja. Nu ska vi smaka grejer som kyckling i nästa uppdrag. Ja. Fast jag tror jag vet vad det är för uppdrag, om jag minns rätt. Ja, jag tror att det är det. Ja, vad är det, Marcus? Nej, vi får se. Ja, därför är jag förberedd med vapen och ja. Mat. Ska jag göra en till? Ja. Ska du göra en till base på vapen eller? Ja, jag tänkte det. Du får börja gå. Mm. Ska jag köpa, eller inte köpa, men jag ska ha mer mat. Men allting smakar som kyckling, som jag kan säga. Ja. Men fan, zombiejävel! Nej. Vet du vad jag önskar de kunde göra? Vadå? En remake av Alla Dead Rising. Ja, det ska vara kul. Mm. Då kan ni garantera se oss spela en remake på det. Ja. Nu har jag 3 stycken baseballträ med. Det är bra. Jävla zombie! Låt mig i fred! Det är jädra! Ja, men de tycker ju om dig. Nej. Jag ska bara hitta några mat eller någonting. Här inne. Ja. Det är gott om tid här. Apelsinjuice är alltid bra. Kaffe, inte bra, men det är bra för det här. Mer apelsinjuice, yay. Det är bra. Väldigt jäkla. Ja, kommer du? Eller har du det? I'm waiting, buddy. Men! Oj, sluta klicka! Jag kommer emot! This way, buddy.
Men ditt jävla... Vad gör du? Du förlorar för mycket liv på, när du är där inne. Var är du någonstans? Vad gör du? Förlåt. Nej. Ja, nu får vi se. Slot Range Casino. Jag ska kolla om det är den här casino som finns den som bröks i taket. Jag tror inte det, men det... Är det du som skjuter? Nej. Men ja, de skjuter då. Men! Aj, jävlar! Vem fan är han? Jaha, det är dom! Jaha, det är... Åh, jävlar, vad bra död! Jag försöker strunta dem. För vi ska inte ditåt, för det där är huvuduppdraget. Jaha. Och det där trodde jag till, vad fan är nu? Ja, vi var bara närheten så. Åh, nej. Vadå? Du märker. Nej, det är det här. Du är så hungrig, Marcus. Så... Tack, då vet jag vad du tycker. Ja! Det är perfekt boss för dig. Titta på den här kocken. Om ni inte, är med, om inte ni vet tittare så det här är värsta boss som Marcus och jag har varit med om. Tycker jag för mig. Ja, kom in Marcus! Han ska köra lite pizza med oss! En liten calzone till dig! Kärlekspizza! Nej! Ja, smakar som kyckling. Om du sitter med ett kalsonis smaka som kyckling. Ja, Marcus, tror du att han kommer göra en 4 av 10? Eller 4 av 5? Ja, jag vet inte. Måste vara kallt för henne, var inne i det kylskåpet. Ja. How dare you? I'm Antoine! I am the king of cuisine! Hur vågar du, Marcus? Uh-oh. Nej. Låt inte honom bara äta, för jag minns hela tiden vi bara tyckte att han bara äter för en del. Och läka sig själv. Ja. Alltså det är bra, det finns mycket mat här, så att, ja, om man säger så. Det är den här fördelen, det är bara vapen som man måste tänka. Jag tog motorcykelskille, så nu får du ta hand. Jag går iväg. Nej, du! Au! Plus när jag slår så åker vi bara ner. Au! Ja, vänta, jag måste läka. Jävla skitjävel! Det är bra, Marcus. Jag måste äta. Ja, men. Vad fan, han sticker? Låt honom inte äta! Förlåt. Varför? Du sa du åt! Jag skulle äta och sen... Han är enkel, vad fan, fel knapp. Som du ser. Nej. Nu är han full liv igen, eller hur? Nej, det är han inte.
Det er bra. Kom nu, Marcus! Au! Au! Jävla helvete. Au! Skynda, oj, nej, han äter igen! Au! Jag måste läka. Nej, nej, fortsätt! Ja, men jag får dö! Nej, nästan, slå till! Jag håller på, au, slå honom! Ja, vad fan! Nej, hur du blir! Herregud, det där, det tror jag. Alltså, han är enkel att slå om man bara inte tillåter honom att äta bara. Ja. Ja, Marcus, till skillnad första gången så tog det här jädra... Vad fan tog det? Mer än en timme för oss att klara. Ja, lite mer, tror jag. Nej, det där är skönt, att friterat sin hand. Ja. Är du sugen på en friterad, en hel hand? Nej. Ja. Du får mer, du får mer protein och fett, Marcus. Jag lovar dig. Hej, dags att hjälpa henne. Jag ska äta lite. Ja, jag med. Nej, jag behöver inte. Jesper, okej. Okay. Man sitter en person som heter Jesper. Okej, var är han då? Finns det någon mat här? Där. Det finns hjälp. Det, vi pratar, det här är en restaurang, Marcus. Jag vet. Men vad fan. Där, pasta. Va? Var är han? Vi ska gott om godis här. Vad fan är han? Men jädra! Nej, jag har fått nog av zombies jävla som bara tar grepp på mig. Jag hör dig, men var är du? Jag kommer inte ihåg vart han var. Nej, vi måste hitta någon, annars kan inte, annars kommer inte hon. Alltså jag hör honom, vad fan är han? Jaha, där uppe! Hur fan går jag upp? Vart är han? Men! Där uppe är nästa våning, men hur fan går man upp? Eller ja, man går upp i trappen någonting. Kan du gå upp eller? Hur då? Jag vet inte. Hur fan går man upp? Jag ser han inte. Han är där uppe. Va? Ja! In i restaurangen eller var vart? Nej, han är ovanför restaurangen. Som jag är just nu. Hur fan går jag upp dit? Kan man klättra upp hit? Han är övervåningen här uppe. Men hur man går upp vet jag inte! Det ska inte heller så mycket tid eller, men vad fan? Någonting. Går man upp här kanske? Ja. Nej. Jo, jag kan dö, fan. Ja, så. Så, jag pratar med honom just nu, så att... Nej, jag behöver inte gå upp. Ja, jag hörde. Kom nu, din gubbe. Ja,
Så da går vi tilbake til restauranten som vi dødde bossen. Vart nå det låg, vet jeg ikke. Jo, der. Läk dig, hörru du! Hæ? Läk dig! Ja, jeg er på vei! Så, nu följer båda. Tar vi nästa uppdrag. Tar vi nästa uppdrag också. Vänta, vad är närmaste? Jag måste kolla mappen igen. Ja. Message. Den där som håller på där. Och den där ska dit. Ja, vi måste ta den där först, den håller på att gå ut så. Yes. Se här, jag har vapen, eller en vapen och en mat så. Följer du med mig? Yucatan Casino! Woohoo! Yeah! Tillbaka till det här lilla. Strunt i de där militär som är till för huvuduppdrag och sånt. Ja. Bara följ med mig. Eller nej, det är inte samma casino. Eller jo. Ja, just det, det finns en... Ja, vänta lite. Det finns en zombrex här uppe, kommer på. Men fan, ska jag sluta skjuta på mig, ni jädra? Yes, ha en zombrex här. Var är du? Du ser vad jag är. Nej, vart är du? Fasiken, jävla zombiejävel! Du är inte bort och ät. Jag håller på... Kom nu! Ja. Kom nu! Jag är på väg! Kom nu! Ja! Kom nu! Klar du så kommer jag. Säger vi. Usch! Får du göra det i din sängkammer? Ja, det går också bra. Nej. Säger vi. Fan pekar den här pilen som vi ska vara. Jaha, här. Vänta. Vad ska vi göra här? Sola. Hjälpa en kyl, vet. Ja. Ja, jag måste bära den här fasken. Ja. Hon säger hon är törstig, okej. Okay. Har hon någon dryck eller? Nej. Jag har bara en dildo. jag har bara mat. Jag ser, jag har en kaffe. Men fan inte han! Åh! Fasken, jag hade en dryck fan, men sen hon... Han, oh, jag tog fel. Så, här har en kaffe. Jag hatar de här karaktärerna, ligger så nära så jag inte kan. Så. Jaha, hon vill ha vatten, inte kaffe. Vad fasiken! Och vart är här? Säg till mig när du hittar någon vattenflaska eller så. Va? Jaha. Hur? Jag tog inte ens vatten. Eller tog du? Nej. Bär du henne, eller? Ja. Det är bra!
Då åker vi... tar nästa. Kom ihåg och ät! Ja, jag har inte... eller... jaha, vi ska upp. Åh, nej! Vadå? Ja, du kommer ihåg det här uppdraget? Är det nu? Vi ska ha det, kan vi... Nej, minns jag inte. Oh, lite grann. är du säker på att du inte visste det där? Oh, det är Marcus. Everyone knows Slappy. Everyone knows you. You started the outbreak. I saw it on TV. Nobody, it wasn't me. I'm being set up. But it was on TV. Just like Slappy. Oh my god. Oh. Alltså han är också en jobbig boss. Ja. Vi är bossen nu eller? Va? Är bossen nu? Ja. Nej, ska vara med de andra med? Ja, jag får bara låta dem vara på ett område och sen får du jag försöka. Om du släpper personen i ett säkert ställe bara. Ja. För jag kan be dem att stanna ett ställe så länge. Ja. Hans flicka! Det är uppäten. Wow, beautiful! We were gonna go on a date tonight. And she loved me. Who I am. Ah, ja, för fan. Now? Look at her now! Now she's dead! Dead! Because of you! You brought the zombies here! You ruined everything! Nej. Ja, Marcus, du sa ju vattenpistol vi använder hela tiden. Okej, okay. Låt dem vara här på så länge. Vart då? Här inne. Där inne, så tar jag hand om. Eller inte jag, au! Jag har så jävla lite liv. Stanna här! P, klicka på, när du siktar, klicka på Y. Så får de stå där. Jädra skit! Jag har ingen vapen! Jag har bara en dildo! Där är han! Någonstans, där. Ja, fan! Jag har ingen vapen, jag... Nej! Jag har ett vapen, men den... Så, han är halv, mer än halva. Au. Nej, jag vet inte vad det är. Jag har bara lite liv! Har du mat eller så? Nej. Au. Kan du ge mig något? Inte kasten! Vad tog du vägen? Maten du la. Jaha, där. Jag dog! Han sköt mig! Pizza finns... ja då, precis. Tack! Se, jag har bara lite ammo på den här. Så, nu har jag slut på ammo. Nu har jag bara handvapen. Au! Alltså, jag kan inte... vara nära honom, för han skadar för mycket. Härligt. Han måste ha ett bättre vapen. Jo, jag hade en vapen sen. Tung slut. Så, finns inga här heller. De som vi har där borta, de är säkra. Finns det någon pistol i närheten? Eller någonting? Au! Finns vodka i alla fall. Ah! Hittar du något? Eller något?
Jeg bryr meg ikke om det her bare vinner, men det er mat. Nu kanskje har vi bedre grei. Hva har du for noe? Klor. Ja, bedre enn ingenting. Så still, jædre! Eller jeg behøver leke. Au! Eller ikke det, jædre. Ja, men bare stå still så skulle jeg... Han har bare litt liv, sånn. Ja, der kan du åke rundt som en... Samme hva da? Jeg behøver leke. Jædra! Bananforskjellere. Jeg vet ikke om han er bananforskjellere, men... Au! Jeg skal se om jeg hittar noen andre vapen bedre. Så still, din jædra slappy! Åtminstone han leker ikke. Nei, for mat, gubben. Okej, okay, han går alltid samma väg. Så jag vet vad han gör. Vad fan ska jag stå still? Jag måste läka. Genom att kräka, ja. Vad fan ska... Det fanns bara vodka och allt det där. Men vad fan? Jag läker lite nu. Ja, min gubbe kommer kräka. Men hellre han kräker än att jag dör. Vad fan är han? Där. Stå still! Sluta kräka din jävla gubbe! Han är lite liv, bara två gånger eller tre gånger. Då blir det. Fan, ska jag stå still? Fan, jag behöver läka igen. Med vin. Vad är han? Där! Fan, jävla. Slappy! Han dog, Marcus Slappy. Ja, no, skönt. Titta på den där. Ja. Hon är så vacker, Marcus. Håll med. Ja, det är du och jag. Jag gillar att de sensor hennes kjol där, så man ser inte att hon har en... Nej. ...tros eller något. Nej. Right there. Nu tror jag vi kommer få hans jädra vattenpistol eldkastare av det. Ja, då tar du. Jag tror det är två med den. Ja, där var du rädd, Marcus. Ja, hur visste det skett ner sig? Ja, jag känner doften här, ja. Okej! Okay. Ja, det var bara en. Du får ta den. Inte slösa! Okej, Är det inte bättre att du tar den då? Om jag lyfter... Eller? Ja, vadå, om jag tar henne, eller vadå? Jag tar henne. Ja, men bestäm nu! Så, följ med mig nu. Ja. Se, vad ska jag... Jaha! Ja du, två bossar på en samma avsnitt, det är ovanligt. Ja. Var ska vi? Ja du är bakom mig, så fortsätt rak. Men fan, jävla zombie-jävel! Det är en nackdel när jag inte bär henne.
Är in här! Va? Jag hoppade, du gick förbi. Jaha. De säger det finns en shortcut här. Alltså en... heter det? Genväg. Mm. Så vissa saker finns det... Eller vissa grejer... Vissa gånger är genvägar här. Till exempel nu så är vi redan... Här. Nej, vi är tillbaka här. Det var snabbt. Ja. Det är genvägen. Typ man går runt. Om vi kommer ihåg genvägarna såklart. Nå. Ja, men jädra zombie! Äktig mask. Jag ska inte säga, varför har du på en mask, jävel? Jag vet inte. Ja, du vill gärna ha på den där masken med henne, ja. Ty fan. Nej! Så Max bara... Fan. Nej. Och vänta lite på andra karaktärer. No. Nej, tre personer! Från att slå två boss. Det är bra jobbat. Ja. Ja. Yay, vi ses och kollar på... Give here some breaks. Ja, men med Sombrex snart, fast vi har redan en Sombrex. Så nu går vi till det huvuduppdraget som bara finns. Mm. Och ta av dig masken! Nej! Fan. Jag måste täcka mitt ansikte. Är det så du känner varje gång du jobbar? Nej. Jag måste täcka mitt ansikte. Jag ska bara göra en spikklubba först. Spikklubba. Bam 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 bam. Ja, det är nu klart. Aj, jävla zombiejävel. Så. Så, nu går vi till den här kasinot. Jo, ja. Det är kasino! Ja! Slår vi de där jävla skjutgubbarna? Ja. Au! Jag behöver vapen. Men. Vänta lite, är inte den här? Jo, det är den här baren som finns Sombrex. Jag ska gå in där så länge och slås till Sombrex medan jag försöker. Men. Men. Om du överlever, ja. Fan går man upp dit då? Det är smart väl? Ja! Går det bra? Nej! Jag kommer hjälpa dig alldeles strax. Sombrex är också viktigt! Men va fan! Men vad fan! Ditt jädra! Nej! Hoho! Jävla plattform! Yay! Sombrex här!
En svärd och en pistol. Nej, men inte! Inte gosedjur. The fuck? Så ja, nu kommer jag till det. Jag håller på. Jag håller på att skjuta, ja. Det ser jag. Jaha, det där jag ska ha. Varför släpper du din vapen eller? Jag tror jag skulle göra det du har gjort så. Ja, det var en av dem. Find out anything? Just, till nästa. Behöver en kaffe. Pengar! Nästa kasino. För TK håller på och försöker dra ut så mycket pengar som möjligt. Du vet, när det ändå är zombieapokalyps, då satsar man på att stjäla pengar. Ja. Lämna mig fred, zombisar! Har du fortfarande den där klorvapen? Ja! Ja men fan! Sluta! Jag kommer! Ja, är du redo? Kom nu! Det jädra monsteransikte. Ja. Visst är jag sexy? Nej, hej du. Usch. Nej, nu. Får du vara självis. Nej, det är du som tycker. Nej. Vart är? Du hör ju vapen. Ja, på den sidan. Jag ska bara gå bakom scenen här, för här finns det också Sombrax som jag sa. Menar du fokuserade på, ja, dem? Ja, tack! Vadå? Du måste tänka på dottern också! Men vad fan! Vad gör du? Sluta klicka! Nu gjorde du så att jag missade. Säg inte droppet. Förlåt, hjälp! Har du mat så tart? Ja, jag har ingen mat så jag måste kolla. Om du, eller du har lugn då. Hur fan? Jaha, hur klättrar jag upp dit? Ja, skitsamma. Jag vet inte. Jag tar det sen. Skjut dem först lite. Ja, jag ser det. Jag måste ha också mat. Se, de är där borta, ja. Och jag... Fan, kasinot ska finnas en bar här, ja. Ja. Eller inte alla har bar, men ändå. Nej, inte alla, men de flesta, tror jag. Så, jag åt pizza. Nu är det inte att äta pizza. Se, hur många är de? Du som är där... Aj, jädrar! 1, 2, 3, 4 eller 3 eller 4, ser jag. Bara en som är utomhus här, eller precis när det händer. Jäkla skit! Nej, nej! Fan, fick jag inte. Men fan, ska de inte...
Vänta, jag måste skjuta honom fansken. Ja, gör det. Vad fan, fel! Byt vapen, jättra! Mm. Dö, jättra! Ät inte mitt ansikte! Jo, han gör det. Är det säkert för mig att... Nej, de är fortfarande där. Fasken! Döda så... dem först. Jag är nästan... Mm, nu måste jag skjuta dig när du hoppar död. Tack! Se, jag har bara en jädra pistol. Eller, här finns det vapen. Slut på ammo. Slut på ammo. Fasken. Au! Jag måste backa, jag hoppar död. Men du klarar det, eller? Ja. Ja, för då kan jag fokusera på Sombrax igen. Då. Perfekt. Vad är det här? Vadå, vad är det här? Äh, det är samma. Batteri. Så, fick Sombrax nu. Så vi har tre nu. Bra. Tre Sombrax! Jättebra. Så, följ med mig. Det nästa. Ja. Vart nu den ligger? Där. Här, bilen. Vad fan, sticka! Är det så skjuter eller de? Hallå? Va? Är det du som skjuter eller dom? Dom. Nej, det var jag. Ja, fan jävel. Nej! Du var ju i vägen! Nej! Jo! Nej! Jo! Speciellt du i vägen med den där monstermasken. Nästa kasino! Ja. Yay! Baby! Aj, jädrans! Vart de är får vi se. Men... jag hör dem. Ska bara ha pistoler bara. Det vore bra att ha. Jag ser dem. Mm. Jag har lite mat här, eller vodka. Pff. Finns det bara vodka i det här kasino överallt? Ja, de är där. Fasken, jag skjuter, skjut på mig. Så, en död. Sluta, skjut! Nej, det är zombie jäklar! Jävlar hur mycket liv de har. När man skjuter på dem. Fan, granat!
Ok, det er bare forstående fin. Så, klart. Bra. Behøver, ja, først litt mat. Jeg ser maten borte, eller? Ja. Mm. Vel. Vent litt, jeg må kolla. Mappen er bare for at... Om påpeker det finns en heist America när vi ändå är där. Jag ska kolla om det är långt. Mm. Ja, det. Vi får se. Först följer vi huvuduppdrag så får vi se. Så. Du er bakom, eller? Nei, jeg er en bit bort. Ja, men fasiken! Jeg gikk litt fel. Ah! Markus! Markus! Hjelp! Nu. Hmm. Vadå? Ja, då är vi ute igen. Där får jag se, mm. Ja, då har du kvar motorcykel. Eller motorcykel, har du motorsågen? Nej. Vad fan, ask. Vi kollar vad det finns här. Ja, skitsamma. Låt motorcykeln vara där så länge. Alltså vill hon vad hon ska göra, Disney. Have to stop thinking. Va fasiken! Zombiejävel. Sitt och cykla din jävel. Zombier äter inte. Ta det väl när jag cyklar så inte. Eller hur, ja. Vad fan ska hända med det? Vad fan är det zombie? Au! Kan du sluta cykla runt mig, hörde du? Släpp mig! De är för många här! Au, au! Det är så mycket zombies! Men gå till ett ställe där de inte är zombies då! Au! Sluta skjut mig! Hur fan kan du skjuta mig när jag är bakom väggen? Har du... Ja. Va? Okej, jag levlar precis. Jag skitsamma. Jag måste ha något bättre vapen. Ja, alla döda. Tror jag, nej. Det är bara en. Två till! Fan! Fan! Nu var jag glad att de hackade för att de sköt inte på mig. Nej. Okej, vi kör deras vän. Så, förstörd.
Va, vad tog Marcus vägen? Jag cyklar. Ja. Damn it. Det är bra att filma. Ja. Ja, du. Nej, du. Du får bryta på fall. Eller hur? Ja. Det är bara fortsätta. Usch. You believe me now. They're robbing the damn city. That's why they started this. For money. You sure got your story now. Listen. I've got a meeting with my source tonight. I think maybe it's time you met. I thought a professional journalist never gave up a source. I think this is kind of a special case, Chuck. I'll meet you at 11 o'clock in the bar at the Yucatan. It's a date. Ja, det är en date, Marcus. Vi måste skynda. Fan. 11 p.m. Spara tack så mycket. Vi kan göra en som ligger här precis. Vadå? Ja, någonting som passar perfekt för att avsluta det här avsnittet. Poker, eller vadå? Nej. Eller det skulle vara bra, men nej. Eftersom att tyvärr så har vi snart gått en timme visningar och sånt. Men som sagt, om ni vill se oss spela lite mer så är det bara att hojta till. Ja. Men så länge avslutar vi för Dead Rising 2. Vad gör du? Nej! Oh. Det här är perfekt avslut, du! Ja, du. Tack, du. Vadå? Eller ja, först det här, sen går vi tillbaka till säkert rummet och sen avslutar vi. Ja. Plus, det här är du när du försöker gifta dig. Nej. Vadå, är du bruden då, eller vadå? Hej du, fan. Men Marcus, du har ju den storleken som han. Nej. Nej, det var ju rakt. Ja då, att han mördade sin döda andra. Jaså? Vilken svans! Åh! Oh. Inte så! Usch jävlar! Motorsåg! Ow! You're trying to ruin the happiest day of our lives! Ja, Marcus, dags att räcka med hans motorsåg! Det är perfekt avsnitt att sluta med! Oh shit! Ow! Jag skulle ha förberett dig åt! Jag hade inte förberett det, eller jag har vapen! Jag har ingen mat bara. Ja, mat finns. Shit! Okej, det var lite hackigt då. Shit! Nej, med din... Sa du att det är mat, eller fanns det mat här? Ja, möglig hamburgare som åt jag med spyr. Ja, det ser man. Okej.
Aj, jädrans fitta röven. Nej, alltså Pet, sluta spy! Nej, så är det inte den rutten börjar. Det finns ingen maten här! Ja, det är bröllop, Marcus. Det finns ingen mat i bröllopen. Ja, så det finns ingen verk. Nej, men snälla, för fan! Du kan gå ut, Marcus! Man kan gå ut och kolla lite mer. Bra, tack. Shit! Vad gör du? Du är din knapp alltså. Jag är på dö snart så. Jag måste ut. Shit! Han dödade mig precis ute fan, jävla skitgubbe. Va? Han dödade mig ute! Han är ut. Han gjorde det. Ja, fan, Marcus, varför är du så långt? Visst mat här finns framför, eller? Eller nej, det var inte. Nej, jag har en form med bröd till dig. Ah, jävla skit. Ja, men du har så lite liv också, fan. Tackar! Ingen mat här. Men där ska det finnas väl, ja. Nu då. Bara... Nej, ingen mat alls. Fasiken. Bara pengar! Okej, okay, in i... pubbaren. Ja, baren. Eller fast större massor vi heter där. Vodka. Och apelsinjuice, ja. Det är perfekt. Va fasken, jädra. Zombiejävel. Ser jag. Jag hoppas inte han läker under tiden när vi håller på. Ja, jag går tillbaka. Gör det, jag kommer snart. Jag har en svärd och en machete kniv eller vad heter. Ja. Och en baseball. Nej, han läks automatiskt. Fan! Usch, han knullar med henne nästan! Han gör det under tiden för när vi bara lämnar henne. Au! Nej, vad fan! Släpp med din... Uh-oh, jag håller på att dö. Jag måste backa. Nä, fasiken jädra! Okej, okay, jag behöver backa! Hjälp! Jag ser det! Döda han! Vadå döda han? Jag håller på att dö! Vad fasiken! Jag hållde faktiskt på att läka mig först! Men han kom till mig bara, min lilla motor, tjock! Vad fan? Ja. Åh, det gick så jäkla bra. Ja, Marcus. I bröllopet. Ja. Ska vi gifta oss? Nej, fy fan heller. Usch på det. Var fan sparar den oss? Jaha, den sparar oss precis här, okej. Okay. Mm. Vadå? Ja, då går vi till bröllopet igen. Fan. Ja, vi måste försöka klara det. Vi har inte några vapen. Ja, vi kan gå runt så länge. Eller jag har vapen, men de tog slut bara. Vi ser här. Ta på din hatt. Nej, tack. Finns det batteri här och någonting? Jag vet inte vad man kan göra för vapen här. Vad gör du? Hello. Vad gör du?
ingenting. Vi ska inte, eller vart du gick. Vad fan, jag är här uppe, finns det väl ingenting här uppe? Nej, men det här var så jävla onödigt, Marcus, ni jävlar. Bara vodka. Eller whisky, eller vad? Det är väl någonting, men ändå. Fan, det kunde vi hitta fan närheten, ni jävel. Kom nu. Nej, du kom nu, din jävel, som bara... Bara, fick jag! Fan. Okej, okay, jag har drycka, men har du tillräckligt grejer eller? Nej. Gå in och fixa han. Usch! Nej, jag vet inte så. Jag kan inte fixa honom för du måste vara nära mig först innan jag kan öppna. Come on, let's move. Ja. Come on, let's move. Sen får du gå ut. This way, buddy. Are you ready? Let's go. This way, buddy. Come on, let's go. Kan du komma eller? Ja, jag är vid zombiesarna. Och inte så där snuskigt menar jag inte komma. Nu behöver vi inte se. Jo! Tidigt är klart! Allt är fel knapp. Ta så jävla slut på ammo på en gång. Han jagar efter dig. Ja, inte nu, men förut. Ja. Au! Han måste ju göra lite bättre vapen där. Ja, jag försöker slå honom. Fast han... Au! Så han får sluta släcka sin jävla motorsågpenis. Aj, vad fasiken! Han följde mig ut. Jag behöver hjälp! Han följde... Vad fan, han följde mig ut fan! Jag kunde inte fan göra så mycket. Nej. Fan är du? Nu så. Fan, jag som hade vodka och allt det där. Jaha, du... Ja! Men säg det då! Jag sa att han följde mig ut! Jaha, jag menar inte... Och nu leker jag med henne igen. Man hör i bakgrunden. Tackar! Nej! Vadå nej? Men vad fan! Köpte jag den där vapen som jag hade? Nej. Jag vet inte varför vapen du pratar med. En raket eller där. Ja, men ta den igen då. Där har vi det. Se, här har pistoler som jag kan få. Men vi har apelsinjuice. Nej men. Men lämna mig frun! Jävla zombiejävel. Ni är oviktiga när... Jädra! Nu får han sluta... hålla på med henne. Det är det du drömmer om! Men! Släpp mig! Åtminstone läkaren inte sig. Shit! Jag gillar inte den. Men vad fan? Men vad fan? Okej, han fastnar lite grann när jag sitter på, eller när jag står på en soffa, men... Shit!
Mer än halva, eller ja, han skadad. Hur går det för dig? Au! Ja, det går dåligt. Jag ser det, håller på att dö. Måste jag gå ut för att du inte ska dö? Ah, shit! Jävlar, han följer mig ut igen. Men vad fan, lämna mig fred, det jädra! Oh! Han följde efter mig ut! Marcus, jag behöver din hjälp igen. Jag har en apelsin... Jag har en apelsinjuice precis bredvid mig, som jag tappar. Jag har ingen mat heller nu nästan, jag... Fan, inte till det hållet, andra hållet finns det mat, det är vodka och allt det där. Du säger du ska förbereda mat, du ska förbereda vapen. Vad gör du? Du kan inte ta, du kan inte klå zombie. Tack så mycket. Tappar du din vapen eller vad då händer? Ja, ta den om du vill. Ja, gärna. Ah, fan, ska lämna mig fred! Det var zombiejävel. Ja, han har väldigt kul där bakom. Ja. Tuffa. Titta, Marcus. Fy fan. Ja, men så det där hjälper inte så mycket, det här vapnet. Det skadar inte honom. Shit! Men inte på mig! Alltså han siktar bara på mig, fan jävla skit. Jag måste backa. Jävligt! Åh, oh, herregud. Ja, jag måste läka bara. Menar du får se honom leka? Menar du får se honom leka? Han är ute med dig nu. Är du säker? Han är inte inne här. Okej. Okay. Är han fortfarande med mig? Det har, ja, han är inte inne för det här med bröllopet. Ja, jag ser det nu att han... Han slår mot zombiesar! Shit! Jävla helskott. Jag önskar personen kunna springa fan, för det hjälper inte när han kan springa. Han måste inte hitta mat. Ja. Han har så lite liv bara. Ja. Yes! Då dog han! Ja, Marcus, vi har dött 5 psykopater. Så det är perfekt avslut. Ja, men det är en gris framför och sen är en svamp bakom. Vad fan är det här? Det är du när du är bonde. Nej. I'd be a good together. Det är en skillnad mellan en gris och en kanin. Ja. Det går hett till. Ja, väldigt hett till, titta. Yay! Fin bröllop, Marcus. Ja, Marcus. Kyss nu bruden. Du med. Nej. Eller, åh. Ja, du. Dags att ta henne in och sen, ja. Jag tar den där, står det nu. Ja, det hoppas du gör. Så jag kan hem. Ska hon följa med, eller? Eller måste bära henne, ja.
Ja, hon kan följa med utan att behöva bära henne, det är bra. Har du kul? Nej. Jag kommer. Ja, det hoppas jag du gör. Eller nej. Så fan. Jag kommer. Jag är nästan där. Nej. Vill jag inte veta. Det vill jag absolut inte veta att du kommer där. Men vad fan. Jag får ligga där. Men fan. Zombiejävel. Jag ser ni det här framme. Vi är Daniel bakom. Jag är precis efter. Ja, han får slå zombies här bara. Fan, jävla helvete! Ja, oh, herregud. Det var nära. Nära? Ja du, för nära. Ja. Vänta lite. Finns en person här också i närheten? Titta om. Jag har inget vapen! Marcus, du som har vapen! Vem är det? Alla zombies här! Nej, men ändå har jag henne här nära, det kan man lika ta med henne. Varför är du där uppe? Vad är du? Vadå vad jag gör? Vi var här nere hela tiden, varför gör du, varför går du upp? Ja, jag vet inte, jag... Ah! Så. Går vi tillbaka till. Och du går ner, du. Gå ner nu! Ja, ja. Stick close. Move it. Come on. Keep moving. Kom igen. Stick with me. Move it. Keep going. Stick with me. Keep it moving. Follow me. Still there? Stick close. Faster. Keep close. Stick with me. Keep moving. Stick to me. Man. Slip loss me. Nej, han tycker om det. Puss, puss. Nej, fan. Nej, du. Jo, du. Nej. Ja, det är bara det vi väntar på, Marcus. Jag vet. Losing Danny! Nej, jag är inte loose. Hon heter ju så, hon heter så. Ja. Så. Sådär, ja. Ja. Så sminkning ska vi ha på dig. Nej, hej du. Absolut inte. Ja, ja! Det var sista delen av Dead Rising 5 eller 5
Dead Rising 5 vet jag inte om. Så det är bra. Det är del 5 utav Dead Rising 2. Så att, ja Marcus, ska du svara också? Ja, jag ska svara också. Jag tyckte det var otroligt väldigt häftigt spel, väldigt kul, gamla minnen tillbaka och häftigt. Vilken är din favoritboss? Alla vi har mött nu. Ja, det måste vara sista. Fast jobbigaste också. Ja. Eller när Slappy var mest jobbigaste, som bara åkte skridskor hela vägen. Ha? Utav alla. Men som sagt, vi har kommit jättelångt i Dead Rising för att vara just i 5 delar. Och utifrån var vi fastnar. Va? Nej, hej du! Vi är nakna för det i slutet. Klam och klom dig. Nej, usch. Ta en klassiker. Ja, jag kan inte. Gilla, dela, prenumerera. Ja, dela, prenumerera i vår lilla... Kalsonger. I kalsonger. Tycker jag. Så, att, så fortsätter vi med det här. Yes, ses vi en annan gång. Ja! Woohoo!